Igår käkade vi på McDonald's då, men idag så hade vi inte tid att hitta McDonald's. Så rätt sagt, vi ville pröva det här Moe's Burger, eller Moe's Burger som vi kallar det för. Och vi hittade en liten lucka då mitt i mässan där man kunde beställa de här burgarna. Man fick en lapp, man skulle fylla i lite olika siffror, så stod det på kinesiska. Vi vet inte riktigt vad vi beställde. Men det såg bra ut på bilden. Och det här är själva början då. Skalningen är jättestor. Det här pappret de använder som inte är papper, det är någon form av... Det är någon form av plastlig... Det känns jätteäckligt. Ja, det känns som någon... Ska jag öppna upp och visa början? Ja, vi har faktiskt inte gjort den. Nej, den... Det här är en unboxing av en Moe's Burger. Mm. Åh, jävlar, det är som... Åh, ja, vet du vad de har gjort? Kolla, nej. Det här är sjukaste jag sett. De har gjort bröd av ris. Ja, det är någon form av... Vi får vända upp det mot ljuset här så att alla... Nyfikna kan. Ja. Så istället för vanliga liksom, bröd så är det klämt som så här sushi-ris ungefär. Mm-hmm. Och emellan är det yakiniku. Mm-hmm. Inte vanligt, alltså, vanligt kött. Liksom. Okay. Spännande. Dum. Bra faktiskt. Riktigt bra alltså. Mm, bra. Mm. Har vi mer då för godsaker? Cola, lyckas vi beställa. Jajamän. De här dryckorna på köpa också. Vatten, säkert. Ish. Det ser ut att vara lite mer grumligt. Aha. Det kan vara förorenat vatten. Ja, förorenat vatten. Och sen, min favorit. I de här påsarna då, det som taiwaneser kallar för pommes frites. Eller... Ja, det är någon form av soggy kyckling. Den ingår alltså? Ja. Okej. Okay. Ah, ja. Mm, var bra också. Det var bra också. Jaha, mosbörjare alltså. Det är shit. Matdags. Ja, chip.